var det. Och så kommer de. Ja, man måste sitta här och få, jo, jag i, i periferin får man jag tittar där. Justera bilden. Det är där jag tittar. Annars blir det inte bra. Ja. Tack! Hej! Jag tänkte över om du ville komma på middag ikväll. Ja, vad är du sugen på det? Kolon. Lägg på. Jag tycker det är bättre, men ta stå typ här, för nu fick man ju ja. Täckte ju. Ja, kör igen. Ja, ja, man såg inte ens ansiktet. Men jag kan stå så här. Ja, stå. Och så vänder jag mig om, vad vill du ha? Ja. Ja, nu är det bra. Så, tack. Hej. Jag tänkte om du ville komma på middag ikväll. Ja, vad är du sugen på? Koldonner. Ja. Vad hände sen då? Den jävla Johan high-tech låssmeden. Men går det bra? Nu hade du ett knep. Men sitter de på handtaget? Nej. Det är... Hade du ett knep alltså? Låsen öppnar nu. Så, handtaget. Nej, den ska lite mer. Här, titta. Alltså, det är jävla pistol. Jag ska ut. Nej, vad man säger. Ja, men sådär. Det här är skitbra. Så titta på båda. Mm. Okej. Nu hörs jag såhär. Säg, har du kondomer? Ja, men såhär. Alltså, först, nu ser jag min löshet såhär. Hör jag kondomer? En gång till och så lite efter. Reaktionen lite längre. Lite längre? Men det spelar ingen roll. Och lite längre tills reaktionen. Ja, men det spelar ingen roll. Ja, nej. Hör jag kondomer? Vi kör en till. En till utan att köra. Ja, okej. Hör jag kondomer? Sluta, jag är rädd. Den har lossnat. Jag får in min mage. Hör du? Det sitter lite löst. Jag blir rädd. Jag blir rädd. Den här är vidrig. Ska du hugga den i ordet sen? Din är dum, bitch. Exakt som jag ska göra. Aj! Kål! Ah. Det är väl bra. Det är väl okay. Jag bara ser saker flyga i den. Men sluta äta kol, Niklas! Men det går! Åh, gud. Hej! Pre-dinner snack! Because it's good for me. Det var för bästa pre-dinner snack. Vad är det där? Vad är det där? Så vad gör ni? Jag vet inte om jag ska klara det här. Va? Nu tugga oss väl! Action! Nej.
ska göra till då? Ja. That's it. Ja, okej, okay, men det är bra. Det är en bra början. Jag tycker att det här, vi ska äta på det här bordet. Ja, ja. Jag får ju fosterstörning här nere. Klas ska hjälpa till igen nu. Han har lärt sig lite grann. Kör! Så... Nej! Nej, för fan! Jag ska Okej, jag vill bara torka bort det från väggen så jag tror att det är... Och skynda innan det torkar. Det var gott det här, jävligt gott. Moset. Kombinationen är det som jag saknar. Vad kul att du kunde komma med mig här. This is Johan. It's his kitchen. Thanks, Johan. Thanks, Johan. Thanks, Johan. Welcome. You're welcome. Anytime. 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 Anytime.